Så, nu ska vi ligga på Kroatien. Baby Lasagna. Rim Tim Tagi Dim. Du borde, alltså du borde veta. Ring Tim Ring. Ring Tim Ring Ring Tim Ring Ring Tim Ring. Marcus favorit. Fan. I alla fall det gäller bondelaget. Bondelaget. Ja, han är en stor pojke nu, Marcus. Han klarar det, han klarar att vara bonde nu. Ja, han sålde sin ko. Han sa nu. Han är en stor pojke nu, kan sälja sin ko. Så när du kan sälja eran ko så är du en stor pojke, Marcus. Alltså, vad fan, sicke! Det baserar på bonde, fan, Marcus, Marcus. Det är hans låt, ju. Du vet, han har alla sina djur i sin lilla bondgård. Du vet, bönder, det kan vara ett häst, det kan vara kor, det kan vara en gris, det kan vara en kyckling, det kan vara hur som helst. Du ser här, de är ett lag nu. I bakgrunden. Är man en bönd, är man bonde så ska man ha alla djur. Det är bara så. Jo, annars är man ingen bonde. Wow! Wow! Den är, vet du, den låter vara bra för bas. Dum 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 dum. Alla kodjur. Fan. Det skulle vara roligt. Det finns ingen annan väg, Marcus, när man är bonde. Va? Finns ingen annan väg när man är bonde. Ska man se? Det där lät... Men vilken dans! Ja, det är en dans. Så du där gjorde? Nej. Nej. Om du ser nu då? Nej, jag ska inte visa. Det är som lastbil. Ja, det är lastbil. Det är det som ni gör. Säg till kossor. Kom nu, kossor! Eller jag vet inte. Det är säkert någon... Sina. Häftiga kläder. Rösten och det här var fantastiskt. Det är ding ding ding. Rim ding ding ding. Herregud. Jag skulle se det. Jag skulle gärna se alla tjura bakom dig. Du bara. Nej. Som att du åker på en loptåg bara. Nej. Eller katterna bara. I bakgrunden. Dung dung dung. Woohoo! Yeah! Well, what a powerful performance.